kolla så att den åkte upp. Ja, men fan. Jag kan inte. Jag är det här. Tråkigt ja. Med lite hit bara. Ja, absolut, men hur mycket hit är det som saknas? Okay. Just nu är det inte så mycket. När han får vapnet så kommer det vara fine. Typ. Ja, okej. Okay, ja. Så jävla mätt på TBC. Asså? Ja, jag saknar typ Wrath eller Vanilla. Jaha, jag börjar spela på Wrath-server när det är Sunwell nu. Ja, Sunwell? Mm. Ja, jag och Kive började levla där idag. Asså? Ja. Ja, jävlar. Vad ska du för klass då? Warlock. Ja, okej. Okay. Jag var ju med där i uppstarten av Lordran. Första säsongen. Fy fan, rätt trip alla hunters och feralrider var helt jävla tokiga. Jag kör Warlock, men jag ångrar lite att jag gjorde en Warlock. Jag tror jag hellre skulle vilja ha... Feralrider var crazy, alltså. Du gick inte så heala, du kunde köra fyra healers. Skulle inte syn på en holy palla, alltså. Ja. Nej, vad fan, mage feral, alltså. Det är ju värre än mage rogue, alltså. Mm. Oj, fan vad tråkiga matchups. Mm-hmm. Men ja, faktiskt är de dåliga. Jag kommer försöka döda... Men alltså, det är det som är grejen. Feralen är riktigt svår att döda. Han kommer sätta björnform när jag går på. Ja. Det är bara försöka titta mig sånt här. Nej, jag vet fan. Eller, ska vi... Ja, fan, kör den. Kan slå på. Ja, jävla långt. Det är lugnt. Jag kommer ju köra batshot till mig själv. Till mig själv. Felar. Kan inte fela. Han healar. Mm. Jag har fortfarande escape-artist och... Jag är så jävla dålig. Det är lugnt. Han är död. Jag tror att de här inte var jättevassa heller. Nej. Jag skulle ens hibernata, men... Jag var lite för seg. Det är kul nu. Jag och Kivi mötte, vad heter Riva eller vad heter hon? Han är duktig, Riva. Ja, ah, precis. Sen någon jävla Feral också. Fan, vi var en show efter typ 10 minuter. Han är 28 rating. Det känns bara så jävla skönt att vinna 28 liksom. Mm. Du är riktigt bra gear på driden nu. Ja, lite dålig MP5 bara. Mm, du skulle köpt cloaken och ja. Ringen. Men ja, du har tröttnat i ringen i det. Nej, precis. Bättre börja på Sunwell. Jag vet inte, jag ska försöka PvP lite på Sunwell, men... Ja, men... Vi var sugna på PvE, om vi någonsin blir höglevel då. Mm. Att vi var sugna på PvE, liksom. Mm-hmm. Men det kommer förmodligen bli PvP. Ja, men du är inte sugna på Lordran, eller? Är det för att... Alltså den känns ju jättegammal den servern, om du tror jag menar. Ja, precis. Ja, man har alltid clearat. Det är år sedan liksom. Fan är du då? Det där. Oj, jag blir fejkad. Det är lugnt. Kipad. Mm. Nu spelar jag om med rätt. Jag kan inte sätta den här, tror jag. Nej. Nu dottar de mig, nu kommer jag kunna inte sätta. Bra jävla färre charge. Kumlar den. Fan vad mage är skadad alltså. Jag är silent. Mm. Har man trinketat den? Jag har blankat den också. Nej, fan, det är den löjligaste spelen i spelet. Blanket ja, det är så tråkigt. Man lägger bara den. Inga konstigheter. Ja. Och sen var ju prestige liksom 5 sekunder eller vad är den? Mhm. Ja, ja, alltså när prestige silence så hinner man gå och ta en kaffe liksom eller något.
Han skulle köpt tsunami på den här Warren Shadden haft. Shragge. Mm. Det är som att han inte köpt Cataclysm's Edge så lägger han kanske inte jättemycket pengar på det. Kan han köpa den? Mm. Den är galen alltså. Den är mycket arv. Den är riktigt bra alltså. Jag hade gärna köpt den också, men nu känns det jävligt segt av den så här sent. Jo, precis. Meroren. Ah, ja. Inte ett jättestort fan av att ha svärd i Mirror alltså. Snake Root. Ah, shit. Se. Kan inte sätta. Nej. Ja, jag råkade flera år när han var... Ja, jag var flera. Det är långt, tror jag. Drink it amazing. Det är så jordo som jag är. Kommer inte sätta han i casterformen. Hoppas jag. Nej. Ja, kanske. Ja. Många som spelar på Samuel eller? Ja, så alltså, det är ju 4-5 tusen online. Ja, typ. Men hur många känner du liksom? Jaha, en hel del alltså. Säkert 10-15 pers tror jag. Ja, jäklar. Det var ju många av vår guild som slutade och så liksom gick över dit. Ja, de svingar på Wrath. Ja. Alltså TBC blir ju grymt jäkla... Jag tycker jag fortfarande form... TBC är roligt, men... Jo, men det... Spelet ser jag många år nu så det börjar bli lite segt. Ja, eller hur? Hallå? Är du hemma? Jag råkade mitt mic eller mitt headset. Buggar lite. Ja, köpa det så fort det dunkar 18.50. Fan kan jag inte få någon där, det är ju ett jävla joke alltså. Ja. Jag försöker att slåss runt pelaren bara så att jag kan... Så att jag kan line of sight är ganska bra. Kommer trinket den här Jolo. Blindat kort. Men jag disarmar ögonen. Ja, gör det. Det är lugnt. De har bra burst i början. Så det är bara liksom... Jag behöver ha bollish när du kan. Bra kite. Bra kite. Fejka, men jag sög lite där kanske. Bara ta det tummen igen nu.
Försök att springa till rummet om du typ kan så vi kan... Det är lugnt. Drick du, drick alltså. Han är inne, vejta. Han dismountar igen så du kan fortsätta dricka. Nu njukar de mig här. Nu kan du komma ut snart. Han kommer klona mig direkt efter. Snyggt. Han klonar mig dock. Mm. Det är nog lugnt. Han har dock sapp nu. Nej, jag fick inte den. Nej, jag har ingen intercept. NS klon på mig. Har du NS eller? Jag kommer där. Oh! De tar vi nästa gång. Det är svårt på den, jag gillar inte den kartan, för vi vill fightas runt tomen för att undvika CC samtidigt som vi vill också dricka ibland, speciellt med ditt MP5G. Du måste komma iväg där och få några sips i ditt rum, annars kommer vi gå om ganska tufft. Mm. Eller 15 tror jag. Det var inte jättemycket. Det är no worries. PV. Aha, ja. 2K någonting spelar jag hoppas upp nyss. Karibu. Han har perception igång tror jag det. Det har han. Det är lugnt. Spring du bara. Blir det jag hoppar efter dig eller? Kom mot dig nu, Warren. Missa Martins väg. Jag kommer köra på dryg där. Jag tar klona. Nu sa man det åren. Han har sweeping. Det är exakt vad han vill just nu. Jag får inte sätta Warriors. Hatar inte sätta Warriors, man. Jag vill inte sätta han just nu. Han har sweeping. Om jag... Han trinka, eller? Rota ett kort. Bara mig alltså. Nej, han kommer vilja gå på Dynamic Sweeping. Nu måste du rangea intercepterna. Nu måste jag gå på våren. Klonat full.
Han kommer dricka. Nej, han är efter dig igen. Han vill gå på dig nu. Han kommer vilja sweepa dig nu när han kommer upp till dig. Han inte septa mig. Så han kommer vilja gå på dig nu så kommer de escape parties faila. Kommer mounta upp i ögadryden. Har vi klonat full? Jag tror jag vet vilka det här är som spelar alltså. Han dricker i, eller han innovata. Det är bara att du springer. Driden efter dig. Jag kan inte mata, nu kan jag mata. Ark, ställt i den. Ja. Jag har drinkit han. Skulle kunna tro att det där var Peter Parkour på den driden. Det kändes verkligen som han. De spelar, han spelar alltid så. Han är bra på det där. De går i mig, så springer driden åt helvete. Så forcear de, eller så går de på dig. Då är jag forcead att gå på vargen. Och så har de sweeping strikes. Och så vinner de på det liksom. Det var samma för mig och Frank. Skitsvårt att vinna över alltså. När de spelar så. K, tror jag. Har du? Vad var det för någonting vi mötte? Jag såg fan inte. Det är human. Så det kan gå björnform, tror jag. Full sam, bara tar ut en pelare. Jodå, trinket. Jag behöver ha bollish här. Rogan trinket är en slow. Han cloaka. Zappad, men det är ganska lugnt. Jag har breaker. Han har rot uppe, om ni kan slå på han. Kommer inte åt han. Springa. Kipa på mig. De kommer att vilja se sig dig nu, du. Bra klon på rogen. Riktigt bra. Rota mig. Jag slog utan en vanish. Klona, vertila.
Jag kommer runt här. Kommer trinket den här kidnin. Han kommer vilja klona mig ur nu. Vill de gå i dig igen, tror jag, eller? Rögen trinka. Ja, ah, den dodgar han. Bra björnform. Nej, synd. Försöka spela mer runt pelare, tror jag. Sorry. Mm-hmm. Nej du, men det går bra ändå. Om vi kan gå upp lite har varit nice. Så blir det lättare för mig och Frank sen när jag har resten. Nej, så det drog sek när jag hamnar på mitten av kartan där. Då sitter jag liksom i 30 sekunder. Nästan bättre du bara spara Feral Charge, tror jag, till att interrupta CC bara, tror jag, inte... Tror jag är bättre. Mage Rogue. Med Shoulders. Huh. Rögen rätt på mig, du. Nej. Åh, vad han vill blinda dig, du. Kör han på dig. Nej du, det är jag. Jag har ingen chans, kan jag säga. Nej, jag är inte en spelare effekt, vet du. Nej. Och så, han dodgar min virvelvind alltså. Lätt. Jag vann. Nej, jag fick en krit. Han dodgade min första virvelvind, så satt jag den andra, så krittade han och så dödade han med en throw. Han var ju värdelös om inte rebuffade för att söka med sköld. Men du får vara beredd när du trinket där, för då vill de ju gå på dig alltså. Mhm. Ja, jag satte upp micken lite bara. Skrev. Med samma skit alltså. Nej, min piercing har missat. Jag vet inte, jag kanske kan få chatten. Nej, det kan jag inte.
Ja, trinketar du den, då kan de... Då kommer de blinda dig och reöppna. Det är svårt. Alltså, Matrix är en counter, så det är liksom, det är en bonus när man vinner. Ja, just det, du tror jag life-spec, nej. Hur fan vinner man mot Prestrug då, då? Ja, då blindar ju de och zappar dig innan varenda gång, eller? Ja, okej. Okay. Frank Fischer tror jag life, det är ju bara emot press, rugglag, eller ja, liksom, så att han inte kan bli zappad varenda gång. Så han är i 3 life, han blir blindad. Annars är det jävligt svårt, alltså. Jo, eller hur? Möter vi press då? Nej, men din jävla hora. Rögen står i rummet av K, alltså. Nu! Han lämnar. Well, I've been working a lot lately, and like, yeah, I haven't streamed, that's all. Vem fan är detta? Det måste vara... Method Gladiator. På den här finns många kameror, många sitter ju bara i det, alla har ju alla poäng de vill ha. Nej, just nu är det ganska singel idé, det är ju push för titel då i slutet som kommer komma. Så att just nu är ju servern, alltså så kassan den kan bli, ingen Sulaman liksom, alltså nej. De måste ta bort attunements in med Sulaman och släppa nya säsongen, då kommer det att kicka igång servern lite igen. Ja, vi kan liksom inte, vi kan bara köra emot topp 10 lagen typ. Ja. Priest Mage. Oj oj oj. Jag har ingen spelreflekt för det kommer vara den längsta matchen i. Det är lugnt. Men ingen gear i alla fall. Sitter han här. Bra klon. Jag kommer bara stå vid han här och ta när han kommer ut. Jag kommer att bryta nästan Nova här nu. Bra. Den här kan inte vara full eller? Nej, bra. Tror du pressen har något HP? Klurig ibland.
Jag är 80 alltså. Jag blir boostad genom allting. Jag blev level 65 på 5 timmar. Ja. Så jag blev 65 på 5 timmar typ. Sen så körde jag resten, tog väl, alltså 70-80 tar ju fortfarande en tid, det tar ju typ en timme per level, 1,5. Så det tar ju en stund, men nej, overall alltså levelingen i Waterk är ganska mysig. Mm, jag körde också den. Jag körde bara Borean, Dragonblight och Basinen sen. Vad heter den? Skolazar, Shulazar, Basin. Ja, de körde jag. Nej. De är lite piss, tror jag. Jag har spelat grymt lite Wotelk, alltså. Så. Oj, oj, oj. Nu ska vi ut åt fel håll. Kingdell. Jag spelar han med idag då? Är det Mick Blue eller vad han heter? Ja då. En bra grej. Han hibernetade dig, du? Ah, han slog ut dig. Tog bashen. Hoppa ner, tror jag, om du behöver. LOL, han fintade ner mig. Hur fan gjorde han det där? Är rotad full? Kom igen. Bryt på deep wounds bara. Kommer fel där. Han trinka. Var är defensiv? Jag blir rotad där. Kommer mounta. Nej, han får säga jävla frost death proxen, så jag är i combat. Njukar han mig här då? Det sa man i åren. Klonat full. Han kommer inte sätta dig nu när han kommer ut. Bra klon. Reklonad. Här är min mortstrike. Jag kommer bli klonad där. Han kommer vilja se sig. Den var jättekort. Jag trinkade hans stund. Han ferar, men han missar den på dig, tror jag. Jag har inte disarmed, my fucking bad. Mm, jag ser det.
Min escape artist failat. Nej, det är helt o... Kommer så fort jag kan. Bashar. Bra, jag har ställt. Han är defensiv, så drick. Rotad full, så håll det borta. Vad sa du? Snygg rot. Se om jag kan... jag kan nog inte nå den här, tror jag. Han hoppar ner. Kom igen, lite krits då. Jag har ingen gap close just nu. Kommer vi rota där. Jag sitter där rota. Jag använder inte skrepartis. Jag använder desarmade i början. Desarmade han. Kort rot på mig. Ja, Warren kommer komma här nu. Kommer slå han. Nej, han interceptar mig. Jag kommer bli klonad här. Precis. Trinketa. Här är sista min, eller dodgea min. Slåade Warren. Han dricker, men det... En pull hamstring här. En pull hamstring igen. Ah, ja. Har du drinkit eller? Klon full. Är rotad full. Bättre lycka nästa gång. Får veta att du ska hoppa för att komma över den här kanten utan att fastna. Nej, okej. Okay. Jag vill hoppa på rätt tidpunkt för att snika över den. Hmm.
Han är duktig. Hila eller vad fan han heter. Är de igen eller King? Det är nog de igen tror jag. Jag vet inte, jag tror inte han har så mycket bättre grejer än vad du har. Alltså Perry och Dodge och grejer alltså. Jag kommer gå på driden nu. Då är det bra tryck alltså. Det hjälper inte alltid. En skritta 4K på execute tror jag. 3K. Han tänker till den tror jag. Jag får gå defensivt tidigare tror jag. Man hade ganska mycket krittar i slutet. Oh, det är en ganska svår klass att spela. Ja. Det är det verkligen. Är de igen? Nej, nu är det nog inte de. Då är det väl Mage Rogue istället då, eller? Nej, Rogue Druid tror jag. Värt ett försök. De är undeads i alla fall. Var det en druid? Jag såg fan inte buffsen. De kommer inte vara nära mig, så det är... Där är nästan lugnast. De här vi mötte förut. Men låt han klona med. Ja, gott jag missar Mortar Strike. Fakead. Han är sista eller? Snyggt. Kort klon. Snyggt. Snackar vi. Jag ordnar. Warlock är inte jättebäst, alltså för att kunna boosta efficient så måste man ha typ av en tankklass med en viss trinket. Ja, jag tror druider är bäst faktiskt. Jävligt kul i Wotulk.
Mage Rogue med shoulders igen alltså. Döda hans pet. De kommer nog vilja att du trinket tar kidney och sen... okej. Jag vet fan inte. Jag vet, trinket är inte. Suck a dick, bitch. Vad sa du? Så var det ju shoulders, jag vann ju bara det för att jag var... hade tur att kritta den stackars mage lite grann. Ha! Ja, det var lite clueless. Men de vill ju det, cheap shot kidney på dig blind. Trinket för den så kommer han ju fortsätta på dig. Fast, ja. Så det drog han ta. Nej du, Shadow. Nej. Det är det värsta jag vet alltså. Det är det absolut värsta. Så brukar jag och Frank spela. Nej, vi brukar göra det, så vi kan NS-a mig när jag är riktigt låg, typ 20-30%. Men får jag inga krits så kommer inte pressens HP att röra sig alltså. Det är så jävla sjukt alltså. Ja, vi väntar, vi kan gärna hitta ögon alltså. Ja, det är vi. Då är vi riktigt fack. För det är chips och kidney på dig. Och charge jag pressen, han kan ändå springa fram till dig. Kör på Rogue, är du? Nej, jag fuckade upp den här felen kan jag säga. Har du trinket? Du ska nog trinketa. Annars går han upp till och så är det... Slå på mig då. Jag bröt den. Okej. Jag tappade gameplanen lite i mitten här. Men det gick bra ändå. Går det rogen 3 sekunder senare börjar jaga på resten. Du måste typ trinka de blindsen alltså, för alltså, i det där läget, han kommer att gå upp till det, då blir det fair eller sap, så att, alltså, nej, du har verkligen inget annat val. Ja, han är seg, men du är blindad i 10 sekunder, så han kan nästan alltså vara riktigt långt borta för att hinna efter dig. Så trinketar han visst, så kommer han förmodligen gå på dig, men trinketar han inte, så kommer du sitta i CC. Alltså, du måste trinket antingen sappen eller fairan. Så att... Nästan bättre trinka Dirk liksom och bara få upp en blom på mig in på dig själv liksom ifall att de vänder. Nej.
Det var så att det känns mycket så snabbt för att du... Kanske var den här skillen de hade i... Vilken expansion när man lägger ut fjädrar? Det är Legion, va? Vilken var det? När man drar någon, ja just det. Ingen Shadowfest Rogue, alltså det är det absolut värsta. Mage Rogue är såhär, man har ändå 10% chans att vinna, men Shadowfest Rogue är verkligen 2% chans att vinna. Oops. Mirror. Pounds. Fuck it, YOLO. Alltså, han har inte sett dem i samtidigt blir rotad. Samma åren. Han kommer rota med. Klonat full. Bra rot. Han klonar dig nu. Kan du få någon se till våren eller? Slå den. Du kommer typ dö nu eller? Nej. Kan du slå på tiden tror du? Jag missar min fe på tiden. Han är nästan sig själv. Han parerar min mortal strike, det sista min intercept. Kommer intercepta warrior så du överlever. Han dodgar min pummel. Han är proffs. Sug en kuk, din jävla horunge. Tänk på att du streamar. Jag vill nog rapportera för foul language. Ja, jo. Så ingen som spelar piratserver som är under 25, tror jag. Du i sådana fall. Du är väl typ 95, va? 4? 2 faktiskt, ja. Under 25. Fem, alltså. Det är inte de. Det kan vara den andra mirrorn. Det var de. Jag tror jag vet vilka. Jag tror inte det är de vanliga spelarna. Jag tror det är Peter Parkour på den driden. Jag kände igen spelstilen. Sjukt mycket alltså. Han har en ganska speciell spelstil. Det är bara att han är jävligt bra dock. Men, ringde klockan i det här fallet.
Han är så jävla bra på att leda Warrior emot oss hela tiden, är de? Så att vi får... Han har perception igång. Han ser dig va, eller? Han vet nog vart du är i alla fall. Snygg pounce. Jag gör det. Vi väntar ut perception. Jag också rotar där, så det är lugnt. Vad är du, jävlarna? Nej, jo, jag fick det, jag fick det. Han trinket då, va? Det gjorde han. Klonad, trinket där. Är defensiv här. Du sa den full på vargen. Var det dvidjäveln? Gå ifrån lite här, det för... Han vill inte sätta oss. Mejstornad. Fan gör de? Säg till gärna när du gör det. Han har sweeping uppe, så... Samma i åren. Jag är klonad. Han är det som. Ja, ah, okej. Okay. Vänta lite, dra mig in, tror jag. Vad fan hette de ens? Cleora eller? Allt utan, eller allt med mage försöker vi undvika så gott vi kan, såklart, för allt med mage vinner ju ganska mycket by default mot oss. Men Boreana kommer rogues med warglaive istället. Jag vet inte. Oh, kanske. Det är nog mirror igen. Hård. Vad är ni? Men bara massa mirrors som kan göra, eller? Gå inte ut, gå inte ut. Fuck, jag skulle ha varit sweeping alltså en dag som denna när det bara är... Snygg fairy fire.
Full disarm på mig. Fan vad min speck är purjo mot det här, alltså. Jag har ingen, min disarm sen är dubbelt så långa på mig som de är på dem, och så har jag ingen sweeping. Bra klon. Jo då. Slå på dina om du kan. Han mjukar mig, är du? Jag ser det. Kök och dikt ur om du kan. Snygg bash. Han trinka, bra. Snygg klon alltså. Fulla sam på den. Har ingen gap closer till... Kommer inte sätta här. Nu får du springa till Afrika. Har du innovate eller? Bra. Jag har ingen. Fejka mig. Trinket är den. Fuck alltså. Rotad kort. Klonad full. Rotar mig därifrån eller? Nej. Och den sista min, men jag kan. Har disarm här. Full disarm. Nähä. Det är väl inget, det är bara massa mirrors som kan göra vi lite gövaste mot det, känner jag. Jag är helt fel, jag måste egentligen vara sweep mot det, för de får 10 sekunder disarms på mig. Jag får ju bara 5 mot dem. Ja, vi chillar väl. Det var inte det smoothigaste boosten någonsin. Nej, 100 tror jag. Vi är på 1625 tror jag. Ja. Så det var väl helt okej, okay, men... Ja. Fan är det. Har det gått, mannen?